Hej! I den här videon ska jag berätta om substantiv som är oregelbundna. Oregelbundna substantiv. Det är substantiv som till exempel byter vokal. Singular, plural, obestämd, bestämt, obestämd, bestämt. Till exempel hand, en hand. Två händer, tand, tänder, land, länder, strand, stränder, natt, nätter, bonde, bönder, son, söner, dotter, döttrar, fot, fötter, bok, böcker, man, män, bror, bröder, far, fäder, många fäder, mor, mödrar. De byter vokal. De ska man komma ihåg. Memorera. De här substantiven byter vokal och får dubbelkonsonant. 1 S, 2 S. En gås. Yes. En mus, möss, en lus, löss. Det finns substantiv, en ord som slutar på are. Det blir samma i plural. En lärare, två lärare, en målare, två målare, en snickare, två snickare, en läkare, två läkare. Och i bestämd form lärarna, målarna. Ett finger. E försvinner. Ett finger, två fingrar. Ngrar. De här två är lite speciella. Ett öga, ögat. Två ögon, ögonen. Ett öra. Örat, två öron, öronen. E försvinner i plural. En åker, åkrar. Skoter, skotrar. Sommar, somrar, och ett M försvinner också. Två M, ett M, intrar, är på slutet. Här är det ett ord, E försvinner också.
i bestämd form, i bestämd form singular och bestämd form plural. Men det blir samma singular obestämt och plural obestämt samma. Ett lager, två lager. Ett fönster, två fönster. Ett mönster, två mönster. Men lagret, fönstret, mönstret och plural bestämd form. Lagren, fönstren, mönstren. Lucka till med svenska språket. Vi ses.